Välkommen till vår kanal. Vi håller på att totalrenovera vår 49 fot segelbåt Lyra och har nyligen plockat ut vår gamla Janmar-motor för att ge den en rejäl service. I det här avsnittet bygger vi ihop motorn igen och går igenom mer exakt vad vi har gjort med den, och på slutet startar vi upp den för första gången. Häng med! Äntligen har det hänt. Nu är vi så jäkla taggade. Nu ringde de igår och säger att vi kan komma och hämta våran motor. Så nu ska vi direkt packa in oss i bilen och köra och hämta den så att vi kan börja sätta ihop den. Så jäkla skönt. Haka på! Vi har alltså haft toppen och blocket på motorn inlämnat på en verkstad. Det de har gjort är bland annat att blästra och rengöra, renovera spridarna, de har bytt packningar och o-ringar, ornat cylindrarna, de har bytt kolvringar, bytt packboxar, bytt oljepumpen, slipat ventilsätena och provtryckt värmeväxlaren. Men nu är det äntligen dags för oss att ta med motorn hem och få sätta ihop resten. När motorn togs ut plockade vi isär nästan hela motorn. Motorn är från 1988 och har aldrig fått någon egentlig service. Även om motorn gick och tog oss igenom hela Göta kanal var det uppenbart att den behövde kärlek. Då den bland annat drack glykol och vi upplevde att det kom väldigt mycket avgaser ur den. Kylan kom tillbaka under en period och självklart är vi på plats och kollar till Lyra varje dag, även under motorrenoveringen. Det är skönt att få ett avbrott och lite frisk luft, och som tur är har i alla fall inte isen i hamnen kommit tillbaka. Eftersom det bara har varit en ägare av Lyra innan vi köpte henne finns det väldigt mycket intressanta och roliga papper kvar från försäljningen 1989. Vi har därför roat oss med att läsa försäljningsbroschyrer och drömma oss bort tills det äntligen är dags för oss att ge oss av söderut. Om allt går som planerat ger vi oss av mot Medelhavet omkring midsommar. Det vi har gjort med motorn sedan den kom tillbaka är bland annat att gå igenom varje del noggrant och rengjort genom att bland annat blästra och ultraljudstvätta. Vi har bytt packningar och o-ringar. Vi har kontrollerat injektorerna och korrigerat för bättre timing. Vi har bytt startmotorn. Vi har bytt avgaskröken. Vi har bytt motorkuddar och vi har bytt vattenpump. Och den här listan kommer jag fortsätta fylla på under avsnittets gång. Jag är också så imponerad av Leo. Han har sån tålamod och tar hela tiden en sak i taget och orkar dessutom lära mig under tiden. Helt ärligt kunde jag ingenting om motorer innan vi plockade ut den här, men tack vare att det har varit viktigt för oss båda har vi tagit oss tiden att ge mig grundläggande kunskaper. Det är väldigt tillfredsställande att se motorn byggas ihop bit för bit. Delarna på bordet blir färre och motorn växer och blir större. Vi valde också att byta ut generatorn till en mer kraftfull, och då fick vi också byta från kilrem till multirem. Det syns inte på de här bilderna utan det har gjorts efter att det här filmades. Rör oss eller? Mm. Är något, ni får med er allt? Ja, det är bara här. Istället för att
provköra motorn som vi hade tänkt att vi skulle göra idag kommer vi nu att ta en liten tur till Lyra och se om vi kan borra hålen i motorbädden för där motorn ska sitta då. Vi har ju köpt nya fötter. Ser man fötter? Fötter till motorn. De andra var ganska nasty. Så att de ska passas in. Så får vi hoppas att vi får till det bra idag istället. Så planen för dagen är alltså också att vi ska få ut gamla skruvar som redan sitter i motorbädden. För någonting vi inte berättade från när vi plockade ut motorn var att när vi skulle få ut den, vi fick helt enkelt inte loss skruvarna som motorn satt med då. Så de fick vi såga av för att få ut motorn överhuvudtaget. Och de sitter ju då givetvis kvar i motorbädden. Så de ska vi försöka få loss och sen borra dit nya då gänghål i motorbädden. Ja, få dit motorn med de nya motorkuddarna. Även om en borr gick av under processen gick det förvånansvärt smidigt att få ut de gamla skruvarna och skapa nya gängor. Vi passade därför på att också påbörja jobbet med att få tillbaka styrningen. Så. Ligger det korrekt? Ligger det fortfarande bra? Kom upp. Vi har 3 stora jobb som måste vara klara till den 31 mars. Det är att få tillbaka motorn i båten, få tillbaka styrningen och få tillbaka ankarspelet. När de 3 sakerna är klara kan vi ju faktiskt flytta båten, vilket vi måste vara redo att göra den sista mars. Och så äntligen hände det. Vi kunde testköra motorn och den gick fint. En helt fantastisk känsla och en stor sten som lyftes från bröstet. Äntligen är vi ännu ett steg närmare att få i motorn i båten. För mig personligen var det bästa den här dagen att få se det här nöjda leendet. Ja, motorn startade som den skulle. Det var skönt. Helt enkelt. Den gick fint, skakade inte. Tyvärr, det finns alltid ett tyvärr, så upptäckte vi att det läckte olja. Inga överdrivna mängder, men självklart någonting vi behöver titta på. Vi vet inte exakt varifrån än. Vi har lite jobb kvar att göra på motorn innan vi kan sätta tillbaka den. Förhoppningsvis har jag svar till er i nästa avsnitt var oljan kommer ifrån. Men vi avslutar här. Tack för att ni har tittat. Hejdå! Tack för att du har tittat. I nästa avsnitt hoppas och tror vi att vi äntligen kan sätta tillbaka motorn i Lyra. Lämna gärna en kommentar om du har några frågor om vår motorrenovering eller om du har någon annan fråga. Skepp ohoj!